Hej killar! Det här är en läskig plats att campa på, inte sant? Så Marty och Mia slår vad om att ni kommer att vara för rädda för att campa här i natt. Ja, det är ganska mörkt. Är ni inte ens lite rädda? Milo är alltså lite rädd, Mitch, men inte du. Då vinner du nog vadet. Vad var det? Såg någon där? Var det än var så är det borta. Vi borde nog kalla på Maverick för att få hjälp. Snyggt hopp, Maverick! Ledsen att störa dig, Maverick. Men Mo, Milo och Mitch behöver din hjälp. Det är de som kommer nu. Maverick vill att du hjälper honom att fånga ett spöke, Mike. Maverick och Mike är här för att hjälpa till, killar. Det är förmodligen bara vinden. Såg någon det där? Vi kanske bara inbillar oss. Du har rätt, Maverick. Det måste finnas en förklaring till det här. Vad letar ni efter, killar? Tror ni att någon skojar med er? Det är Mia! Blue! Bagu! Du lurade verkligen alla, Mia! Mia, du säger att du kom hit själv! Hur kan det komma sig? Okay.
Det är Marty. Det finns en läxa att lära sig här, killar. Det är okej att erkänna att man är rädd för något. Ännu ett mysterium löst, Maverick. Tack för hjälpen. Du också, Mike. Vi ses nästa gång, allihopa. Ah, mina vänner. Vilken underbar morgon. Åh, det låter som att vi inte är ensamma på vägen. Jag undrar vem det är. Det är Malcolm. Vi hälsar på honom. Hej Malcolm. Vilken underbar morgon, eller hur? Det är en perfekt dag för en promenad i... Vad är det, Malcolm? Kände du doften av något? Något smaskigt? Det här hållet? Vad kan det vara? Vad kände du doften av, Malcolm? Jag slår vad om att det är... Okej. Kör, jag antar att det får bli en överraskning då. Det var ett tag sedan vi lämnade huvudvägen, Malcolm. Har den här vägen överhuvudtaget ett slut? Men titta! Blåbär! Vilken jackpot, Malcolm! Malcolm, jag tror att du ska ta en titt bakom buskarna. Vart leder den tunneln? Jag har en dålig känsla om den här platsen, Malcolm. Titta! En varningsskylt! Jag menar allvar, Malcolm. Om du verkligen vill åka in där, behöver vi kalla på hjälp. Som du vill. Jag är precis bakom dig, min vän. Man ser ju inget i den här tunneln. Är du okej, Malcolm? Vad ser du? Äntligen! Tunneln verkar leda någonstans. Vi tar reda på vart, Malcolm. Jösses! Titta på alla de här kristallerna. Det verkar vara en gammal gruva. Du hittade verkligen jackpotten idag, min vän. Wow! Vad var det? Akta dig, Malcolm! Du, Maverick! Maverick! Wow! Det var fantastiskt, Maverick! Malcolm hittade en gammal gruva. Han ville köra in ensam och nu är han i knipa. Du måste hjälpa honom, Maverick. Hej Mo, vad gör du? Försöker du fånga fisk med din krok? Det var smart. Nappade. Ja, okej. Du måste bara ha tålamod. Wow. Sakta ner, Maverick. Mo verkar helt vilsen. Vi behöver din hjälp, Mo. Malcolm sitter fast under en massa bråte i den gamla gruvan. Han kan inte röra sig. Okej, killar. Först måste vi hitta den gamla gruvan.
Verkligen, Mo. Såg du Malcolm nära skogen tidigare i morse? Kanon! Då kör vi! Kom igen, killa. Ge inte upp. Vad skulle Malcolm gjort om han var i våra hjul? Du har rätt, Maverick. Malcolm följer alltid efter spår. Ja, ni vet vad ni måste göra nu, killar. Vi har inte tid för lunch, Mo. Malcolm behöver vår hjälp. Är ni redo, killar? Var inte rädd, Mo. Du är inte ensam. Maverick är här. Ta det lugnt, Malcolm. Dina vänner är här för att rädda dig. Okej, skynda er, killar. Det här stället är inte säkert. Så där ja. Du är skyldig dem en tjänst en annan gång, Malcolm. Killar, jag tycker verkligen att vi ska åka härifrån. På en gång. Problemet är löst. Åh, kom igen, Malcolm. Det är ingen stor grej. Du borde vara glad att dina vänner räddade dig. Vad är de förresten? Ät inte så ni mår illa, killar. Ni har förtjänat bären dock. Malcolm, du kan väl göra dem sällskap? Vi ses snart, killar. Njut av blåbären. Kanonbra trick, Maverick. Din tur, Mo. Titta vad högt upp han är. Jösses, han är på väg mot himlen. Det var fantastiskt, men det är bäst att vi fångar den där ballongen. Snabbt, innan den försvinner i vinden. Sätt igång era raketmotorer. Wow, det är bäst att ni skyndar er. Han har redan flugit ut över floden. Mamma. Maverick, hur planerar du att kunna få ner Mo? Stopp! Mo kommer att skada sig om du tar sönder ballongen sådär. Han måste komma ner sakta och säkert. Hörrni, vi ber Mia om hjälp. Ledsen, Mia. Men Maverick behöver din hjälp för att rädda Mo. Han sitter fast i den där luftballongen. Vi måste lägga i stenar i luftballongen. En i taget. Lycka till! Hey.
Oroa dig inte, Mo. Du kommer snart att vara på marken igen. Kanon! Planen fungerar! Haha! Yeah! Oh-oh! Luftballongen är på väg mot havet! Snabbt! Hämta Marty! Kanske kan han fånga honom! Juhi! Marty, vi behöver dig vid stranden. Det är ett nödläge. Vad är det? Mo är inne i den där korgen. Vi behöver fånga honom innan han landar i vattnet. Mo, du måste hoppa! Hoppas att han landar på Marty. Kanon! Snyggt fångat, Marty! Vilken laginsats! Snyggt gjort allihopa! Nu kan ni leka tillsammans i skateparken! Men kom ihåg att hålla utkik efter luftballonger. Hej på dig, Mia. Wow, vilken snygg tavla. Håller du precis på att lära dig? Jag är imponerad. Hej Marty, vad ska du göra? Hör du, det där var inte snällt. Kära nonn. Åh, vad synd på din tavla, Mia. Men du kan alltid börja om. Och jag slår vad om att Maverick kan hjälpa dig att lära Marty en läxa. Hej Maverick, du har inte tid att äta nu. Mia måste spåra Marty. Kan du hjälpa till? Marty förstörde Mias målning och smet. Kan du hjälpa till att hitta honom? Kanon, tack Maverick. Nu får vi dig klar. Hej. Varför stannar du? Hej Mo, har du repor i lacken? Oh, kanonbra idé Maverick. Mo, kan du hjälpa oss att spåra Marty? Perfekt, nu hämtar vi Mia. Hej Mia, Maverick är här för att hjälpa dig att hitta Marty, och det är Mo med. Bra tänkt. Vi hittar Marty snabbare om vi delar på oss. Okej, nu kör vi.
Mm, jag ser honom inte i närheten. Jag ser inte Marky heller. Vänta lite. Inte det där, Marky. Killar, vi har hittat honom. Skynda er. Använd din snabbhet för att komma ifatt honom, Maverick. Så där ja. Wow. Hey, wow. Han försöker smita. Stoppa honom, Mo. Snyggt jobbat. Oh. Jo. Usch. Så där går det när man retas med andra, Marty. Vill du ha hjälp med att komma upp ur leran? Maverick har rätt. Först måste du be om ursäkt till Mia för att du förstörde hennes tavla. Där ser du, det var inte så svårt. Och Mia förlåter dig. Nu ska vi få bort dig därifrån. Har någon ett rep? Kanon! Okej, nu drar vi! Tycker du att det vore rättvist om Mia fick öva på att måla? På Marty? Vilken kul idé! Wow, man kan inte se reporna alls. Snyggt gjort, Mia. Och det ser mycket bättre ut än tejpen. Du ser också kanonbra ut, Marty. Men du borde tänka en extra gång innan du är elak mot dina vänner igen. Speciellt de som kan måla. Snyggt lagarbete idag, killar. Vi ses nästa gång, mina vänner. Hej, Miranda. Vad är det som händer här inne? Åh, gör du en dryck som ska pigga upp Mia? Jösses, Mia. Jag är verkligen ledsen att du känner dig nere. Åh nej! Du har slut på glada fågelns ägg. Utan dem kommer drycken inte att funka. Jag är säker på att Maverick kan hitta de saknade ingredienserna. Jag hämtar honom. Oroa er inte. Hej! Du är Maverick. Jag slår vad om att du inte hörde mig för motorljudet. Miranda gör en dryck för att muntra upp Mia. Men hon kan inte hitta glada fågelns ägg. Kan du hjälpa till? Kanon! Nu får vi dig klar för utryckning.
Hej Malcolm. Mm. Hello. Har du roligt? Hallå. Här är Maverick. Malcolm, vi ska försöka hitta glada fågelns ägg. De ska användas för att göra Mia gladare. Kan du hjälpa oss? Hör du, vänta på oss Malcolm. Kanon! Miranda följer med oss. Kom igen allihopa. Enligt Miranda kan den glada fågeln vara i den där grottan, men... Du Malcolm, jag hade inte pratat färdigt. Jösses, det där är verkligen inte en glad fågel. Ett bo. Aha. Det där är verkligen glada fågelägg. Jag föreslår att vi klättrar upp och tittar. Så hur ska vi ta oss hela vägen upp dit? Det är alldeles för farligt, Maverick. Aha, det är en kanonbra idé, Miranda. Det borde skaka ner äggen. Sådär, ja. Snabbt, fånga äggen. De får inte gå sönder. Ni gjorde det. Det var fantastiskt. Du har rätt. Vi måste ta hand om Mia. Nu åker vi tillbaka. Oh oh. Den är inte glad att vi tog äggen. Wow. Vad var det där? Vad är det, Maverick? Oh oh. Vrålet måste ha skakat loss dem. Kör, kör, kör! Snabbt, sväng vänster! Jösses, det var verkligen nära. Nu tar vi med oss äggen till Mia. Nej! Äntligen kommer solen fram. Hej på er. Wow, ni ser så taggade ut nu på morgonen. Till och med Malcolm är på gott humör. Åh, hej Mia. Vad härligt att se dig flyga igen. Funkar det med andra stryk? Det är kanon. Vi ses nästa gång, mina vänner. Hej, Mia! Hej! Åh, ni leker kurragömma. Åh, min mamma. Leker du med Mo? Jag undrar var han ska gömma sig. Hej! Mo, var ska du gömma dig? Mamma. Nu kommer hon. Han har verkligen gömt sig bra. Aha.
Oh-oh, vad hände? Läste du inristningarna på muren? Det måste vara magiska ord. Ser du ingenting? Det är bäst att vi kallar på hjälp. Hej Mia! Mo gick vilse i grottan. Du har rätt. Jag är säker på att Maverick kan hjälpa till. Hej Maverick! Tränar du basket? Du bör nog vänta med det. Mo har gått vilse i grottan. Kan du komma och hitta honom? Vill du att Malcolm ska hjälpa dig att hitta honom? Du har rätt. Malcolm är en jättebra upptäckare. Han känner till grottorna. Hej Malcolm, letar du efter skatter? Maverick behöver din hjälp. Mo har gått vilse i en grotta. Vi behöver din äventyrarkunskap. Kan du hjälpa till? Häftigt. Är han fortfarande där inne? Kanon, det är bäst att du åker in och hittar honom. Mo, är du där? Situationen börjar bli värre, hörni. Ser ni någonting? Tror du att de här orden kan få kristallerna att komma tillbaka? Okej, vi gör ett försök. Det funkade, hörni. Och du hittade Mo. Jag är inte säker på att det var rätt ord. Det är bäst att ni åker ut därifrån. Det var nära ögat, hörni. Jag undrar varför det finns fällor i grottan. Det får bli ett mysterium att lösa en annan dag. Hehehehe